Nu är vi tillbaka med lite Star Wars debatter. Och idag kör vi inte Hero. Inte Hero versus Villains. Vi kör så faktiskt. Så idag är det Blast. Ja, och ni som har Star Wars. Blast. Nej, det var kul. Där är du. Där ser ni Hannes. Ja. Mm, vad cool är. Min apa är så snygg. Alltså, vad händer med hans? Alltså, hans modelljobb. Han borde fått lön. Men okej, nu pratar vi inte om det. Okej, så ja, vi startar. Det är inte apmodeller vi pratar om nu direkt. Jo, det gjorde vi ju, men... Nej. Ja, men... Jag fick en! Jag fick honom. Nej, det var du som fick honom. Och en droid. Nej, droiden fick mig. Jag fick en! Fuck. Ah. Jag är inte din partner. Jag tror inte du... Nej, du är inte min. Min partner heter typ James. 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 Jag går upp här uppe. Vem är det som skjuter på den? Dabba. Och bra, jag tog en. Han hade en rocket, men han missade. Ja, min heter... Min partner heter Chris Dayleyay. Chris Dayleyay. Ja, det var han. Där är det. Ja. Oh, holy. Nej, nästa video kanske vi ska bli partner, så vi kan köra partner start. Men alltså, ni får gärna skriva vad vi ska om vi ska köra något annat spel, för att vi kan, det kan vi fixa liksom. Ja. Allt ut då! Så lägger vi typ här tjejn idag. Vi ser cooling. Men, säg inte GTA, för det får vi inte köra. Men då! Vem är tysken Raider? Men alltså, jag kött John. Men tysken Raider är ingen tjej. Det är ingen eller det är ingen person, det är en sak. Ja. Vi har alltid undrat, det står såhär tysken Raider, kille tysken Raider. Jag tror det var någon tysk sak typ. Ja. Jag fick honom. Jag ser honom inte där. Jag önskar att jag hade en sniper. Ja, men det var så gött att bara säga. Jag har inte... Jag kan ha det på min andra hand, tror jag. Jag ska kolla. Här, nu kan han inte skjuta på mig. Var är han? Tönten? Jag har pulskannan. Nej! Shit, jag trodde jag fick honom. Hela. Nej, skit. Infantry turret. Okej, om du hör den norska, jag började bara dra in min mic. Och om jag hör så lite jobbigt är det för att jag har min mic nära mig. Men, alltså, herregud. Holy! Orbital strike. Jag bara såg det bara, oh shit. Ja, jag bara tänkte så här. Nu vill vi köra. Något. Vad säger du? Mat. Okej, kommer snart. Ja, nu sa min mamma att jag skulle äta, så om 10. Så jag kommer snart. Eller, jag kommer äta sen. När vi klippet är slut då. Så att... Ja. Men det är snart slut. Okej, jag kan... Skit. Alltså, varje gång man säger, tänker kasta en granat, då är den redan död, den som man ska kasta på. Ja, det så är det för mig också. Aha. Jag hatar vapen i 11, det är alltid där shit. Man blir döda. Ja. Varje gång det kommer något som skjuter på mig, jag blir så rädd, så jag typ... Hur kan du ha så mycket poäng? Jag dödar så mycket. Nej! Jag var så nära på att ta en bakifrån, men alltså, det var en som tog mig då. Jag har smart rocket.
Jag tror jag och Shami ska dryga teama för vi har en apa. Optim. Nej, jag fick mig med mig så himla dålig alltså. Jag stod typ och väntade. Jag försökte snipa folk men jag hittar ingen. Inte jag heller. Där är det. Kom fram då, där. Jag fick en. Upp här på. Droid. Ja, jag ser droiden. Dunt. Jag sniper. Jag fick en. Fick en. Åh. Oh, jag var så nära på talen. Han hade två i liv. Bra. Han fick honom. Jag fick honom. Alltså jag har aldrig fattat. Men häver man inte lika mycket på en? Nej, det är typ. Och jag blåste Kanan. Aj shit, jag har skjutit. Jag tror jag ska byta vapen. Ja. Till, vilket tar det där tar jag. Eller jag har inte provat det där på i faktiskt jättelänge typ. Det. Just det här. Oh shit, det är bra skott. Fast jag dog direkt. Nej, jag går tillbaka till mitt vanliga vapen. Där tror jag. Vilket D17? Ja, jag prövade. Det är typ. Det skadar inte så mycket. Men den skjuts så här. Bakom, är du där? Nej, men det var någon bakom dem. Nej, de tog honom tillsammans. Åh, jag fick honom. Jag hatar när man står såhär snipar och så blir man skjuten. Åh, såhär från ingenstans typ. Ja. Nej, jag skulle inte siktat in. Okej, nu är det typ, nej de leder. Miss. Piss. Jag kommer! Han är stillsättning! Bra. Jag tar en. Nej! CA87. Ja, det, men alltså den skjuter asöl. Nej, men man dödar folk i närfight. Då dödar den folk med ett skott. Ja. Där måste jag. Åh, jag hann med han. Men. Oh shit, mardröm. Nej, Nej, vi förlorar. Total owner 24 eller vad han heter. Han gjorde så att vi förlorar. Vem? Så han total owner 24 eller vad han heter typ. Total one 24, alltså jag kan inte säga inget. Så att jag tror vi ska vi stänga av episoden eller ska vi sluta så att vi slutar här då. Tack så mycket för att ni tittade på den här episoden. Så att vi ses en annan gång och så självklart Broadfist.